Idag är det påskafton och många i Sverige kommer idag att fira sin påsk. Men rent kyrkligt sett händer det ingenting på hela den här dagen. Faktum är att den här dagen är den sista fastedagen. Så ska man vara riktigt observant när det gäller fastan, då ska man inte festa idag utan vänta till i natt. Inte till imorgon utan till i natt. För rent liturgiskt, kyrkoårsmässigt, så är det som infaller idag på påskafton, det är påsknatten. Men den kommer ju lite senare och det märker du också om du tittar i vilka gudstjänster som finns det omkring där du bor. Då kommer det antagligen finnas en påsknattsmässa någonstans. Och den firas 11 eller 11:30 på kvällen. Och det är ju för att Jesus uppstår under natten. På morgonen när kvinnorna kommer, då är graven tom. Och därför så kan man fira det redan under natten. Och påsknattsmässan vill jag uppmuntra dig att gå på någon gång om du inte har gjort det. Ofta förekommer det också under den att man döper eller också har dopförnyelse på påsknatten. Och att döpa och ha dopförnyelse, det är gamla traditioner i kyrkan. Sånt man har hållit på med sedan den äldsta tiden. Och det är ju för att det är ju den här natten Jesus går från död till liv. Han återuppstår igen ifrån det döda. Och i Romarbrevet kan vi läsa om hur vi genom dopet blir delaktiga i Jesu död och uppståndelse. Vi får följa med Jesus från död till liv. Och för vissa av oss kommer det lite närmare att då få döpas på påsknatten. Och för oss andra som redan är döpta att få ta del av dopförnyelsen. Och naturligtvis vore det ju närmast tjänstefel av mig att avsluta den här vloggen nu. Jag kommer också lägga upp ett sista avsnitt imorgon på påskdagen. Och därför så avrundar vi den här stunden tillsammans genom att be. Och Gud, du som denna heliga natt lät Kristus vinna seger över döden och öppna porten till det eviga livet. Låt oss som i dopet delar hans död och uppståndelse på nytt få del av din ande så att vi förnyas och blir din son lika. Du som med sonen och den heliga anden lever och verkar från evighet till evighet. Amen.